Min Volvo Duett är en snabb och ekonomisk firmavagn. Min Volvo Duett är en elegant och bekväm personbil. Vår Volvo Duett är samma bil. Den gör två bilar tjänst. Det är lätt att hantera lasten i en Volvo Duett. Den tar över ett halvt ton och rymmer mer än ni tror. Över helgerna och på semestern är det en härlig campingvagn för två personer. Eller tre. Eller en rymlig familjebil för fem personer med god plats för bagage av alla de slag. Och det är roligt att kunna bjuda kära släkten på trevliga utflykter. Med hjälp av ett par extra säten har vår Duett plats för sju. Och framförallt, Duetten är en Volvo. Det betyder kvalitet. Och bilmarknadens mest generösa garantivillkor. 60 hästkrafters motor, en blixtrande acceleration. Och extra kraftiga bromsar ger ökad säkerhet i trafiken. Volvo Duett!